Tänk du? Vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra idag? Vi ska åka motorcykel, men vi ska åka på bil. Åka moppe! Vi ska till Sunset Beach. Ibertuntig ut! Det ser ut lite som att du ska fråga mig om jag skjuter duvor. Ja, vi gäller det på matteprovet idag faktiskt. Vad kul! Vad bra att du har hjälmen på dig. Nu är det lite så här retro-cool istället. Jag är alltid cool. Det matchar skärpet. Detta är mormors skärp. Ja, men då kan jag ju klara det. Men jag tar det, då kan vi bara sitta på treset. Eller? Bra kört, Lotta. Tack. Bra åk. Tack. Är du med på hur man... Undrar hur mycket en moppa kostar det? Vart vi är, men vi... Det var massa folk som stannade här, så vi tänkte att vi gör väl också det. Då finns det väl antagligen något kul att se. Vi ska försöka hitta ner till stranden nu i alla fall. Och ta oss en liten dopp. Vi är rätt svettiga efter vår lilla djungelpromenad. Vi hamnar i en liten bungalowby här, så. Ja, men titta. Jävlar, det går vågor alltså. Ja, det blåser nu upp idag alltså. Ja, det ska tydligen bli lite storm snart. Brandhäng kanske inte var det. Nej. Vad som har hänt. Jo, alltså jag var ju tydligen bångstyrig och Alma, hon var ju inte på humör alls. Och då ska vi verkligen inte åka därifrån. Och sen så var Emilia på en idé och sen ändrade hon idé och sen sa hon ingenting. Och sen blev det bara pannkaka. Och sen gick vi på båten. Och mådde illa så in i helvete. Men det var ju bra för vi fick en stund ifrån varandra så att säga. Så att vi höll käft. Vi har fått påsar. Men grejen är att jag kunde inte ens. Det ville vi ju ha. Ja, nu ska vi köpa påsar. Nu har jag påsar till schampot. Jag sparar det. Ja. Jag mådde så jävla illa så att när du frågade mig någonting så kunde jag inte ens skaka på huvudet. För då hade jag kräkt. Ja, det var ju tur. Och tänk då.
när jag satt bredvid dem som spydde så här mycket i sina påsar. Det var verkligen bitar och brungrönt. Jag bara, nu har vi lärt oss det. Det var säkert för de hade ätit nudelsoppan. Och nu har vi hittat ett betongrum här. Ja, det vi överlever. Förhoppningsvis. Ja. Ja. Det var det. Om inte så har det gött, hej! Men vi borde ju köra på det. Så jag vet inte. Men det är så tycker de är sitter vi och väntar in stormen. Men den här filmen kommer jag ju lägga upp efter att stormen har dragit förbi. Jag tänkte göra någon orolig onödan. Vi ska köpa frukt och vi ska köpa Snickers. Jag åt Twix. Twix är gött. Jag åt gröt här varje gång. Men hur ska vi tillaga gröt? Nej, men de har en sån blandning som du bara bär blanda med varmt vatten. Hur ska du få varmt vatten? Nej, men då får vi ta kallt i värsta fall. Då vill inte jag ha gröt. Nej. Vad säger ni, ska vi inte gå på lite thai-boxing då? Det kan väl vara bra för att hålla modet uppe. Men nej, om inte annars så kan vi lära oss lite moves. Ja. Så vi kan slå bort alla plåttak som kommer flygande mot oss. Okej, det är intervju-time här nu. Emilia, vad har du för förväntningar på natten och morgondagen? Långinstängd. Långtråkigt. Vadå långtråkigt? Jag köper andra, men långtråkigt ska vi fan inte ha. Jo, vi jag är... behöver röra på mig. Jag blir uttråkad. Ja, men vi ska yoga. Lotta, vad är du för förväntningar? Jag har lite förväntningar att du kommer sitta gråtande i sitt hörn och jag kommer stå vid fönstret och bara kolla. Nej, jag tror att jag kommer göra också. Jag kommer gråta lite. Här har vi det, lugnet före stormen. Det börjar blåsa upp lite. Var är din kompis? Hej! Nu är vi ju då på väg till de bungalowsen som vi har planerat. Ja, precis. Som vi har planerat att bo i. Här har vi har varit ute och vandrat här i... Hur länge då? En timme, en och en halv kanske? En och en halv typ. Vilket? Oj. Någon av er får jättegärna köra. Det är superjävligt. Men det är det jag inte fattar ibland. Så att de är det är ju... inte som våran bakgård. Men de är ju uppenbarligen parkerade. Men varför kan man inte organisera det? Eller liksom... Varför att vi inte har så många grejer man brukar lägga alla saker på? Nu kommer det! Fredag förmiddag, vi har käkat frukost och har egentligen inväntat stormen under hela natten. Den har inte kommit, utan det verkar som att den har ändrat väg så att den är mer söderut. Jag försöker filma här! Ut på tur! Dyngsur! Enligt rapporterna skulle stormen vara som allra värst mellan 5 och 7, så varför inte ta en liten promenad vid sådär 4:15? Det är inte så farligt faktiskt. Det blåser och det regnar jättemycket. Men det är inte så mycket som har blåst sönder. Det stod mellan den här och en grogg. Men det blev den här. Du är så vuxen. Jag är så vuxen nu. Så vuxen är slid. Ja. Vi vill ju se ett vattenfall. Det här
är på riktigt de hårdaste sängarna jag någonsin har skådat eller legat i. Det är inget mjukt, alltså det är som att ligga på en brits av trä, typ. Det är en fin bungalow i övrigt. Nu har vi hamnat här på Bubble Bungalows, vilket vi bokade i Bangkok med den här resebyrån. Stormen har typ dragit sig förbi. Jag tror faktiskt att Koh Tao var den som verkar ha klarat sig bäst. I alla fall i de delarna som vi har varit och från det vi har sett. Det är fortfarande så att det blåser ner lite trägrenar och sånt som vi hoppar högt. För det är ett plåttak precis utanför oss här, så det smäller som fan när de kommer ner. Vi såg en båt som hade sjunkit. Massa folk ute och försökte få upp den. Men annars har vi inte sett så mycket mer skador. Jag menar, det har ju regnat så att vattnet är ju liksom kvar på gatorna, men det går ju fortfarande, man tar sig ju igenom liksom. Men man får bada lite. Lotta, hon läser på, vad heter det, Militärhögskolan. Krishantering. Hur har du löst den här krisen? Tidsfördriv, så att säga. Du tar yoghurten för att, ja, alkohol får gå före mat. Och så slänger du yoghurten och diskar ur, och så gör du en ljummen rom och cola. Kan vi inte ta en taxi härifrån? Men vi ska ju hit. Det är jätteblött. Oj, det är min sko. Åh nej. Vi kommer inte längre än hit. För det är översvämning på huvudvägen. Det duger ändå. Det duger, jag får den börja här. Så fin ut, en liten mojito.